Hejsan, vilka är ni? Var är du? Ja, tjena. Gustav Kavall heter jag. Och Mattias Lager heter jag. Var är vi och varför har vi samlats här? Vi är på Mindpark i Helsingborg och vi är här för ett hackathon som heter True Challenge. Och vad går det ut på? Det går ut på att vi har samlat in behov från Helsingborgs medborgare, från äldre och från personer som har en LSS-insats. Och så har vi tagit och paketerat dem i en kontext med hjälp av personal från staden. Bland annat har vi tittat på hur ser processerna ut kring det här behovet. Finns det potentiella lagar som man behöver ta hänsyn till och sådär. Och även försökt sätta det i en nationell kontext i form av hur många kan tänkas ha det här behovet och sådär. Mm. Var kommer den här idén ifrån då? Ja, den kommer från början egentligen är att jag och Gustav har diskuterat behovspaketering ganska mycket. Och så kände vi att vi borde kunna köra en identifiering av detta, att börja den här processen med ett hackathon helt enkelt. Och så då har vi gått ut via vår hemsida nationellt för att få in team för att vara med. Och vad sker här på hackathonet, kan du berätta? Ja, de teamen här nu, sitter just här bakom nu och hackar olika saker. Och jag har intervjuat dem lite och kollat lite exakt vad de gör, för vi har ju bara skickat ut vad behoven är. Vi har ju inte sagt hur de ska lösas. Men flera intressanta lösningar. Det finns några som håller på att fokusera på tryggheten kring hemtjänst. Att man ska kunna veta vem det är som kommer hem till en. Och de pratar om att göra en iPhone-app initialt här nu. Sen är det några som, om jag förstod det rätt, skulle integreras att mormor kunde ringa med vanlig telefon. Och så skulle det bli ett röstmeddelande till min Facebook till exempel. Om jag inte är närvarande vid telefonen. Just det. Och vad hoppas ni själva på för resultat från helgen då? Ja, alltså resultatet är ju framförallt att vi har fått väcka frågan kring alltså stadens möjlighet att bjuda in entreprenörer och kodare att börja sig an liksom, de behoven som finns. Allting behöver liksom inte lösas av staden utan att företagen istället kan liksom bli erbjudna liksom, att skapa en möjlighet att ta fram en egen produkt som man sen kan sälja. Mm. Just under hackathonet så ser vi ju gärna då att vi har att det kommer fram några nya produkter liksom i förlängningen som kanske kan komma ut på marknaden och testas. Just det. Och är det proffs som är här och tävlar eller? Ja, jag tror alltså det är några av dem som jag vet är driver något företag. Kanske dels inom andra nischer fast inom webbtjänst eller webbapps grejer. Och sen är det vissa andra som jobbar med en form av trygghetsgrej för vad heter det? När man bor hemma istället för kvarboende typ. Kvarboende. Ja. Så att jag tror att nivåerna är nog lite olika och det är ett team där det är en programmerare och en som sitter med kunskapen inom det här området, så det är också intressant att se hur de ska få ihop någonting också då. Så att, nej, det ska bli jättespännande att se. Just nu, det har ju bara gått ett par timmar så jag har inte sett så mycket ännu, men det ska bli jätteintressant i natt sen att se. Det ser lovande ut tycker jag. Det tycker jag. Mm. Bra, tack så mycket. Tack.